Herre, vi tackar dig för din närvaro mitt ibland oss. Och vi ber nu, Herre, när vi går in i ditt ord och när vi söker dig i ditt ord, att du genom den helige Ande ska öppna vårt hjärtas ögon. Vi ber, Herre, om en vishetens och uppenbarelsens ande till kunskap om dig. Så att var och en av oss som är här idag, på så många olika platser i våra liv, i så många olika processer, ska få ett ord ifrån himmelen som tar oss in i den kommande veckan och in i det här kapitlet, vidare in i detta kapitel av livet som vi står i. Så helige Ande, välkommen, tala till oss och lys upp våra hjärtan. Det ber vi om i Jesu namn. Amen. Amen. Varsågod och sitt ner. Också jätteroligt faktiskt idag. Vi har en sån här söndag när vi kryllar av 10-12-åringar i kyrkan. Det är en hjälpa till söndag. Så över hela kyrkan idag i de olika funktionerna, volontärfunktionerna som vi har, så har vi en massa 10-12-åringar som hjälper till med teknik och mötesvärdar och runt omkring arbete. Ska vi ge alla 10-12-åringar en riktig applåd? Morgondagens församlingstjänare. Vad roligt att ni är med oss idag. Jag tänkte på det här med youth-konferensen också. 20 år. Kära någon, Janne. Vi kan inte ha blivit så gamla. Eller hur? Vi kan inte ha blivit så gamla. Nej, vi bara förnekar det. Rakt av. Men som, precis som du hörde Sebastian säga, det här är inte bara ungdomarnas konferens. Det här är vår konferens. Vem du än är, var du än är i livet, så har du ett naturligt ansvar för nästa generation. Det kan ta sig uttryck på olika sätt, men det är så Gud bygger. Han är inte bara Abrahams Gud, han är Abrahams, Isaks och Jakobs Gud. Han är generationernas Gud. Och vi är alla kallade till att vara andliga fäder och mödrar och andliga farfäder och farmödrar. Farmödrar. Ja, ni vet vad jag menar. Jag ska göra så här. Om du är 20 år upp till, låt oss säga 55, kan du lägga handen på ditt hjärta. Och när jag har räknat till tre nu, efter det att jag har räknat till tre, då säger du pappa eller mamma, beroende på vad du är. Men du erkänner inför dig själv att du är en far i det här huset, eller en mor i det här huset för nästa generation. 1, 2, 3. Bra. Och så gör vi så här att alla ni som är 56 eller mer, ni lägger handen på ert hjärta. Och när jag har räknat till tre så säger ni antingen mormor eller farmor, om du vill det hellre, eller morfar eller farfar. Välj själv. Men håll dig till vad du är. Okej? Okay? 1, 2, 3. Underbart. Precis, det är en del av din kallelse. Att vara en andlig far eller andlig mor. Eller en andlig farfar eller farmor. För nästa generation. Vad härligt om vi kunde ha hela youth-konferensen full. Med youth-mormors. Och youth-morfars. Och youth-pappor. Och youth-mammor. Eller hur? Sån kyrka vi vill bygga, en generationskyrka. Jag skulle vilja att du slår upp Efesierbrevet 4 idag. Och du kan ha det uppslaget egentligen. Vi ska nästan inte lämna det kapitlet under det här budskapet. Jag vill stanna här helt och hållet idag. Vi har ju den här serien nu på 6 söndagar när vi undervisar om ett kapitel i taget. Och innan vi går in i Efesierbrevet 4 nu, så vill jag bara påminna dig om vad vi har talat om tidigare. Vi har gått igenom 3 kapitel, och de första 3 kapitlen i Efesierbrevet handlar om positionen, vilka vi är i Kristus. Och de 3 återstående kapitlen, de som vi ska gå in i nu, 4, 5 och 6, handlar om praktiken, hur vi lever ut våran position. Så 1, 2, 3, positionen, 4, 5, 6, praktiken. Redan här finns det ett härligt budskap, min vän. Därför att alla andra religioner har de här 2 momenten omvänt. Man talar om att om du praktiserar, om du presterar, så kan du förtjäna en position. Men den kristna tron vänder på det och säger, därigenom att någon redan har utfört ett arbete, så har du fått en position. Så är du redan välsignad med hela den himmelska världens andliga välsignelse. Du är redan förlåten dina synder. Du är redan ett barn i Guds stora familj. Och utifrån den verkligheten kan du sedan praktisera det som redan är en etablerad sanning. Är vi inte väldigt glada för det? Varje religion har en stege av prestation.
Men när det gäller den kristna tron så är det inte vi som ska klättra upp till Gud. Det var Gud som klättrade ner till dig och mig i Jesus Kristus. Och de första tre kapitlen av Efesierbrevet har vi studerat. Vad var det som vi fick? Vad är den andliga verkligheten? Vilken är vår position i Kristus? Om vi börjar att läsa i vers 1 här nu, så ser vi på en gång att Paulus så att säga slår an en annan ton. Hittills har han talat om vad är det att vara i Kristus? Vilka är vi? Vad är den andliga verkligheten som redan är färdig och fullbordad? Den är ett faktum. Sedan Jesus ropade det är fullbordat på korset, så har detta varit en andlig sanning. Och så om du kommer ihåg det första kapitlet när vi gick igenom det, så talade jag om att det enda som återstår det är att våra andliga ögon ska upplysas. Att de ska öppnas så att vi ser allt det vi redan har. Och det är den här praktikdelen av försoningen som Paulus börjar tala om här. I den första versen så skriver han: därför uppmanar jag er, jag som är en fånge i Herren, att leva värdigt den kallelse ni har fått. Nu börjar han tala om att leva ut någonting. Inte bara beskriva vad som är en andlig sanning, utan hur vi kan leva ut detta. Ordet här som är översatt leva värdigt är lite missvisande i den svenska översättningen. För leva kan betyda många olika saker. Leva kan betyda att antingen att jag aktivt gör saker, men också att jag passivt existerar. Och för att bara stryka under att det är det första han betonar, så kan man bara se lite grann på det grekiska grundordet här som är översatt leva. Det är ett ord som heter peripateo. Och ordet pateo betyder vandra fram. Och ordet peri, som blir ett prefix här, det handlar om att intensifiera framåtrörelsen. Det är alltså någonting som Paulus talar om, att vi ska vandra fram och vi ska göra det intensivt. Så peri är mer. Peri-peri är jättemycket. De som känner till portugisiska kryddor fattar vad jag menar. Peri-pateo. Vandra framåt med kraft. Vandra framåt med övertygelse. Vandra framåt hela vägen in i kaklet. Det är det han talar om. Och inte bara passivt existera i den kallelse som ni har fått. Med andra ord, i de första tre kapitlen så är det som att Gud ger oss bilnycklarna till hans bil. Han säger, detta är den auktoritet du har fått. Detta är allt som redan är färdigt. Varsågod, här har du bilnycklarna. Men i ett sånt läge kan ju vi välja en av två saker. Antingen kan vi bara säga tack, tack, tack så mycket, fantastiskt. Men aldrig sätta oss i bilen. Eller så kan vi säga tack, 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 fantastiskt. Hoppa in i bilen, sätta bilnycklarna i bilen och åka iväg. För gör vi inte det så har vi visserligen blivit välsignade. Vi har fått auktoriteten, vi har fått gåvan, men den blir till ingen nytta. För vi använder oss inte av den. Och Efesierbrevet 4 handlar om hur använder vi oss av Efesierbrevet 1-3. Så nu när vi är medvetna om det, medvetna om att nu börjar så att säga ett studium av hur ska vi kunna leva ut vår andliga position, så fortsätter vi och läser i vers 2. Var alltid ödmjuka och milda. Det här är ju något av ett antiklimax på ett sätt. För här är vi liksom, vi är i Kristus. Vi sitter i Kristus på Faderns högra sida och vi är högt över alla andevärldens första och väldigheter. Och sen när Paulus börjar att tala om hur lever vi ut det här, så är det första han säger att vi ska vara ödmjuka och milda. Jag vet inte hur det är med dig, men när jag läser de två orden i kombination så är det lätt att jag får ett intryck av allmän mesighet. Att vi ska vara lite så här allmänt mjäkiga och gå omkring på den här jorden och inte göra en fluga för när. Och då undrar man, hur i all världen är det uppfyllelsen av att leva ut den positionen som Jesus dog för att vi skulle ha? Men då är det intressant att se att det finns bara två verser i Bibeln som använder de här två orden i kombination. Ödmjuk och mild förekommer bara i samma vers två gånger. Och ena gången, det är den här versen, när Paulus säger var ödmjuka och milda. Och den andra gången, du kan slå upp det i din bibel, är Matteus evangeliet kapitel 11.
och vers 29. Och då är det Jesus som uttalar de här två orden. Så Paulus säger, var alltid ödmjuka och milda. Och i Matteus 11, vers 29, så säger Jesus, ta på er mitt ok och lär av mig, för jag är mild och ödmjuk i hjärtat. Med andra ord, det Paulus börjar med att säga, hur ska vi leva ut den här positionen? Hur ska vi vandra ut all denna andliga sanning som han har använt 3 kapitel åt att beskriva? Jo, genom att vara så lika Jesus som vi bara kan vara. Jesus säger, jag är ödmjuk och mild. Paulus säger, var ödmjuka och milda. Det kan vi inte vara. Vi kan inte prestera Kristuslikhet i vår egen kraft. Men genom att erkänna allt det som Efesierbrevet 1, 2 och 3 har handlat om och beskrivit för oss, så kan vi leva lika Jesus. Inte i vår egen kraft, men genom den helige ande och genom Jesu försoningsverk, så har du och jag fått en inre deposition som vi kan leva ut i en verklig praktik. Ett demonstrerande av Guds rike. Kan vi säga amen? Så du är redan i Kristus i position. Nu handlar det bara om hur kokar vi ner det här så att det märks och syns i vår dagliga vandring. Hur ser vi till att det som är en andlig sanning också får skina igenom i så mycket som möjligt av det vi tänker, av det vi gör och av det vi säger. Och när Paulus nu går vidare i Efesierbrevet 4 så talar han väldigt tydligt om två olika arenor, två olika forum där den här processen sker. Den ena, den gemensamma processen, vandringen i församlingen, och den andra, den individuella processen, är vandringen som enskild troende. Resten av kapitel 4 handlar om detta. Först säger Paulus att vi ska vandra, vi ska peripeteo, vi ska springa hela vägen in i kaklet utifrån den här kallelsen som han har tagit 3 kapitel på sig att beskriva. Och sen säger han, okej, hur går detta till? Jo, på 2 sätt. Du filas till Jesu avbild på 2 olika arenor. Den ena handlar om den gemensamma vandringen i församlingen. Den andra handlar om den enskilda vandringen som troende. Och jag vill säga på en gång, du kan inte välja här. Du kan inte säga, jag håller mig bara till den arenan eller håller mig bara till den arenan. För det kommer att bli en andlig obalans i ditt liv. Du kommer att få bristsjukdomar. För det finns saker i församlingen, i vandringen i församlingen, som du inte kan få på individuellt plan. Och det finns å andra sidan saker som du inte kan få tag i enbart genom att leva i kollektivet, församlingen. Om du enbart exempelvis lever ditt liv i den breda församlingsgemenskapen. Du går på alla möten. Du är med i alla team. Jag vet inte hur det bär dig åt, men du är med i alla team. Och du hänger med dina församlingsmedlemmar och dina vänner. Och du går bibelskolan på repeat liksom. Och du ger och du ber och du är på street mission och du gör allt det här i grupp. Men när du är ensam, då är Gud fullständigt oviktig för dig. Du öppnar aldrig Bibeln för att du själv vill eller längtar efter det. Du ber aldrig förutom när du ber tillsammans med någon annan. Då kommer det att utvecklas en bristsjukdom i ditt liv. Och det kommer att bli symptom på den bristsjukdomen ganska snabbt. Å andra sidan, om du bara tänker så här, nej, jag behöver inte församlingen för jag har ju min bibel och jag har Youtube. Jag kan gå in och titta på möten på alla möjliga olika, från alla möjliga olika ställen, och jag kan lyssna på poddar och jag behöver inte engagera mig eller ge mig in i någon bristfällig församling full med bristfälliga människor som alla är konstiga och märkliga. Jag vill inte det. Jag vill hålla mig här på min kant och det är jag och Gud, och vem ska säga till mig att inte jag kan vandra med Herren själv? Och du kan vandra med Herren själv en liten bit, men du är obiblisk. Jag skyller inte på mig, det är inte jag som har skrivit Bibeln. Mognadsprocessen, vandringsprocessen är individuell, men den är inte bara individuell. Den är kollektiv, men den är inte bara kollektiv. Det är en kombination. Vi vandrar tillsammans som kropp, och tillsammans som kropp slipas vi och formas vi till Kristi avbild. Parallellt
så kallar Gud oss att vandra också ett enskilt individuellt liv i helgelse och i närhet till honom. Och när vi gör båda dessa så formas vi till Kristi avbilder. Och allt det som sades i Efesierbrevet 1, 2 och 3 kan bli en verklighet som också lyser ut ur våra liv. Paulus börjar med vandringen i församlingen. Och han talar nu, om vi fortsätter att läsa i Efesierbrevet 4, så talar han om just den här vandringen. Hur lever vi ut detta tillsammans? Vi läser den tredje versen. Gör allt ni kan, skriver han, för att bevara andens enhet genom fridens band. En kropp och en ande, lika som ni kallades till ett hopp vid er kallelse. En herre, en tro, ett dop, en Gud som är allas far. Han som är över alla, genom alla och i alla. Vi hoppar ner till vers 11. Och han gav några till apostlar, andra till profeter, andra till evangelister och andra till herdar och lärare. För att utrusta de heliga till att fullgöra sin tjänst, att bygga upp Kristi kropp. Tills vi alla når fram till enheten i tron och i kunskapen om Guds son som en fullvuxen man med ett mått av mognad som motsvarar Kristi fullhet. Då är vi inte längre barn som kastas hit och dit och dras med av varje vindkast i läran när människorna spelar sitt falska spel och listigt förleder till villfarelse. Här talar Paulus om att den kristna mognadsprocessen är en direkt del av att vi formas tillsammans som församling. Det är genom de här processerna som vi går igenom tillsammans som Kristuslikhet växer fram i oss. Varenda gång vi tillsammans prisar Gud i gudstjänsten så formas vi till Jesu avbild. Varenda gång vi jobbar tillsammans i team formas vi till Jesu avbild. Varenda gång vi åker på missionsresa och vi ska be här i slutet av gudstjänsten för en hel drös av årskurs 2 elever från våran bibelskola som ska åka ut i hela världen, ut till Mellanöstern, Asien och Afrika. Varenda gång vi gör sådana saker så formas vi till Kristi avbild. När vi tar emot Jesus i nattvarden formas vi till hans avbild tillsammans. När vi går upp tidigare på morgonen för att komma till kyrkan och hjälpa till i gudstjänsten formas vi. När vi ber tillsammans i hemgruppen formas vi. När vi gläds med de som är glada formas vi. När vi gråter med de som lider formas vi. Vi formas tillsammans. Och det är därför du måste vara med i ett sammanhang som är större än dig själv. Och som inte du har valt. För när vi väljer vår umgängeskrets så väljer vi alltid bara de som är precis likadana som oss. Eller hur? Samma humor, samma åsikter. Vi sitter där och så pratar vi tillsammans om allt vad vi håller med om. Och så pratar vi om alla andra som inte håller med om det som vi redan har bestämt att vi håller med om. Visst kan du sitta i en sån gemenskap som är liksom helt homogen, helt och hållet liksom slipad och formad utifrån dina preferenser. Men min vän, du kommer inte att formas i den gemenskapen. Du kommer att förbli exakt likadan år ut och år in. Och det vill inte Gud. Utan Gud vill forma dig. Och vi formas genom varandras olikheter. Vi formas genom att vi har olika personligheter, olika gåvor. När Gud talar via Paulus här om församlingen så talar han ju redan där om en bredd och en mångfald. Han talar om att det finns apostlar och profeter och evangelister och lärare och herdar. Redan där från början säger han att det här är inte en mans verk. Det här är inte en tjänst som ska forma likformigt så att alla blir kopior av en och samma person. Utan redan där från början finns det en bredd, en mångfald. Vi behöver alla dessa gåvor, alla dessa uttryck för Jesus, för det är vad det är. Han är den ultimata aposteln, den fantastiska profeten, den bästa evangelisten, den varmaste herden och den bästa läraren. Allt detta är uttryck för Jesus själv. Men ingen enskild människa eller ingen liten hemgrupp klarar av att ge uttryck för fullheten. Vi behöver församlingen. Församlingen formar oss. Församlingen slipar oss. Och en stor del i processen att gå fram i livet och bli mer lik Jesus går tillbaka till gemenskapen i församlingen. Kan vi säga amen?
Och jag vill stryka under det här därför att i västvärlden idag finns en tendens att inte vara engagerad i församlingar på samma sätt som det var kanske för 10-20 år sedan. Över hela vår del av världen finns den här tendensen. Om man säger, nej men jag har min lilla bönegrupp istället. Jag har min lilla bönegrupp och de ber för mig och jag ber för dem. Och så profeterar jag för dem och de profeterar för mig. Och så dricker vi kaffe och så pratar vi om alla andra. Det står inte i Bibeln att en liten bönegrupp ska övervinna världen. Men det står att församlingen har fått nycklarna till dödsrikets portar. Församlingen kan gå fram. Församlingen är sanningens pelare och grundval. Församlingen är uttrycket, bredden, fullheten för den Jesus är. Och en hemgrupp, jag menar, vi har ju hemgrupper i församlingen, det är jag inte emot hemgrupper. Men en isolerad, fristående, oberoende hemgrupp. Om du tror att det är nog för dig, min vän, jag är ledsen, med det väldigt själviskt tänkesätt. För en lokal hemgrupp kan vara nog för dina personliga behov. Men en lokal hemgrupp kommer inte att kunna ta hand om de hemlösa i staden. En lokal hemgrupp kommer inte att kunna kliva in i Nordkorea och hjälpa de barn som sitter i barnhem och lider. En lokal hemgrupp kan inte starta ett safe house i Irak för att hjälpa sexslavar från ISIS. Men vi kan det tillsammans som församling. Vi kan det tillsammans som församling. Kom igen, Livets ord. Vi kan det tillsammans som församling. Och i den stora, breda gemenskapen så händer någonting med oss. Och vi formas tillsammans, kollektivt och ändå individuellt samtidigt till Kristi avbild. Vi fortsätter att läsa i vers 15. Nej, vi ska hålla fast vid sanningen i kärlek. Och på alla sätt växa upp till honom som är huvudet, Kristus. Av honom fogas hela kroppen samman. Här har du det igen, det stora, det breda, det kollektiva. Och hålls ihop genom det stöd varje led giver. Kommer det individuella in där också. Och med en kraft som är fördelad åt varje enskild del, så får kroppen sin tillväxt och bygger upp sig själv i kärlek. Var och en här inne är en lem. Du är en del. Du hör hemma i ett större sammanhang. Om du är hand och handen inte fungerar som handen ska, så lider inte bara handen utan hela kroppen lider. För någonting som skulle varit på plats är inte på plats. Om du är ett öga och du inte fungerar som det ska, så plågas hela kroppen av det. Jag kommer ihåg en gång för några år sedan. Jag stod inne på bibelskolan och plötsligt tyckte jag att varför är ljuset mycket starkare här inne än vad det var alldeles nyss? Och under det att jag undervisade så blev ljuset starkare och starkare. Jag tänkte, är det någon som står med en dimmer och bara drar på ljuset? Och jag fattade inte varför ingen annan tyckte att det här började bli outhärdligt. Alla andra verkar tycka att det var helt normalt. Och så insåg jag efter ett tag att det måste vara mig det är fel på. Här efter bibelskolans slut gick jag in på toaletten och så tittade jag mig i spegeln och såg att min ena pupill var vidöppen, jättestor. Och den andra var helt normal. Det såg jätteläskigt ut. Och så tänkte jag, det är något fel här. Och så gick jag ut från toaletten och bara solljuset var nästan outhärdligt. Jag fick ta på mig solglasögon fast jag var inomhus. Jag tänkte, jag måste åka upp till akuten. Och då så sa de så här, du har fått en irit, sa de. Någon sorts infektion i ögat som gör att pupillen spärras upp och släpper in alldeles för mycket ljus. Och då skulle man kunna tänka så här, ja, en irrit påverkar ju bara så här mycket av mig. Det påverkade hela mig, ska jag säga. Jag var utslagen i flera dagar och fick jag så här ögondroppar som jag skulle ta varje timme dygnet runt. Hela natten fick jag ställa klockan på ringning varje hel timme för att gå upp och hälla ögondroppar. Sömnen rubbades. Jag liksom blev alldeles konstig i allt detta. Och allt berodde bara på en liten infektion som påverkade bara min pupill. Men när en läm lider så lider alla. Vi är visserligen tillsammans som en stor församling, men den består av olika lemmar och de behöver sitta ihop med varandra. Foga samman i kärlek. Det här med skelett är intressant, hörni. Kan jag få en bild på ett skelett? Ja. Har ni tänkt på det? Jag hade inte tänkt på det förrän jag förberedde för den här predikan. Att ett skelett består av olika ben. Och de benen är ju tänkta att sitta ihop. De är ju skapade för att vara en del i en större helhet. Ändå
så sitter inte benen ihop med liksom krokar och gångjärn. De är inte förenade i benstrukturen, utan de är lagda vid varandra så här. Det är lite märkligt ibland, för du ser vissa ben som möts och det ser knappt ut ens som att de borde mötas. De är inte formade för att hänga ihop, de liksom, man kan inte haka ihop dem. Och om du tittar på en utgrävning av gamla ben som har legat i jorden så länge att allt utom själva skelettet är borta, då sitter ju inte skelettet ihop längre. Då ligger bara benen där mellan varandra. Det som håller ihop skelettdelarna, det som håller ihop benen, det är ju ligament och det är senor. Och då är frågan, vad är det som håller ihop Kristi kropp? Alla vi konstiga ben som typ är oss själva men ändå ska sitta ihop utan att det verkligen finns någon sån här riktigt tydlig koppling i oss själva, i själva benet. Om vi går tillbaka till bibelordet vi nyss läste. Vi ska hålla fast vid sanningen i kärlek. Och på alla sätt växa upp till honom som är huvudet, Kristus. Av honom fogas hela kroppen samman och hålls ihop genom det stöd varje led ger. Med den kraft som är fördelad åt varje enskild del. Så får kroppen sin tillväxt och bygger upp sig själv i kärlek. Hela det här partiet som handlar om hur vi hänger ihop. Hur vi bygger upp kroppen tillsammans. Hur den här gemensamma processen går till. Som tar oss närmare Kristus likhet tillsammans i den stora församlingen. Börjar och slutar med ordet kärlek. Kärlek ringar in hela den processen. Och kärleken mellan troende är vad som bygger upp kroppen. Du kanske är ett ben, ett annat ben kommer till och du undrar, kära någon, ska vi passa ihop vi två? Och det finns inga krokar, det finns ingen kardborreband. Men det som finns emellan er är kärlek. Genom kärleken, Kristi kärlek som är utgjuten i våra hjärtan, så kan vi älska också dem som kanske inte stämmer överens med våra preferenser. Vi kan älska också dem som vi inte har så mycket gemensamt med. Vi kan älska också de som är lite bökiga emot oss och som säger saker och som gör saker som vi kanske inte tycker är helt optimala. Varför kan vi göra det? Därför att Kristus först har älskat oss. Det finns en andlig sanning, en andlig fullkomlighet som Paulus har talat om i kapitel 1, 2 och 3 som nu vill ta sig uttryck i praktiken. Och en av de sakerna, det handlar om detta, att kroppen kommer samman i kärlek och i värme. Att kärleken är de ligament och de senor som förenar oss. Innan vi går in på det här med den individuella vandringen, jag vill säga några ord om det också till slut, så vill jag bara stanna upp inför det här som vi läste alldeles nyss. Det stod talas om manlig mognad och vi ska inte längre vara barn. Bara stanna upp och göra en liten parentes här i resonemanget. Vi hade ju nu i onsdags, för första gången hade vi liksom lite smygpremiär för ett nytt koncept som vi har startat med. Möten för män. Vi har ju sedan några år tillbaka hennes frukost och hennes helg och så vidare. Det är vi jätteglada för. Men vi män har ju känt oss lite, ja, vad ska man säga? Inte åsidosatta för det. Vi är ju i Kristus ändå, men ändå att vi kan väl ha någonting för oss också. Så har vi tröstat oss med att det kanske är för att vi är fullkomliga. Och allt är redan färdigt och det blir inte bättre än så här. Men blir det inte bättre än så här så är det rätt deprimerande tanke. Så vi har gått igång med det här arbetet. Vi hade inte möjlighet att vara där i onsdags. Men jag pratade med Fredrik Lundqvist som hade talat då. Och hörde bara lite grann, vad talar ni om? Och då talar man just den kvällen om definitionen av manlighet. För här står det att vi ska växa upp till manlig mognad. Och då måste man ju fråga sig, vad är manlighet? Och det är intressant med våran tid och våran kultur att vi svarar inte på den här frågan i västvärlden. Manlighet är något odefinierat som måste omdefinieras och nydefinieras i varje generation. Andra kulturer har en mycket tydligare definition av vad är det att vara man? Vad innebär manlighet? Hur definieras manlighet? Och man har också ofta speciella tillfällen man kan peka på och säga, idag blir du man. Om du har varit i Israel och varit med på en bar mitzva till exempel. Det är ingen tvekan om när den här pojken slutar vara pojke och börjar bli man. Man säger, idag är du man. Igår var du pojke, men från och med idag är du man. Och det innebär det här och det här och det här och det här.
Nu från och med nu måste du ta ansvar för din vandring med Gud. Du behöver ta ansvar för det och det och det. Och det finns en tydlig definition av manlighet. Men det finns inte i västvärlden. Och det här lider män av. För vi har en hel generation av män som växer upp och undrar, vad ska jag vara för någonting? Och mitt i alltihopa det så har vi hela genusspänningen som säger, du ska inte vara det, du ska inte vara det, du ska inte vara det. Och så växer en mans generation upp och vet inte vart de ska, vad de ska vara, och vet inte heller hur de kommer dit. Och därför är det så viktigt att vi talar om, vad är manlighet utifrån en kristen kontext? Jag vill säga amen. De talade om det nu i onsdag, så ställde sig också frågan, vad är motsatsen till manlighet? För att försöka ringa in då, vad är manlighet? Så är det bra att veta, vad är inte manlighet? Och då skulle säkert en del människor säga, kvinnlighet är motsats till manlighet. Men det är ju helt fel, då bygger vi in en spänning, en motsättning på en gång. Så det de sa nu i onsdags, det är nej, motsatsen till manlighet är barnslighet. Och det är precis vad vi nyss läste, eller hur? Vi ska växa upp till manlig mognad och inte längre vara barn. Så allt det som inte finns hos ett litet, osnutet, ouppfostrat barn. Allt det som finns där, manlighet är motsatsen till det. Manlighet är osjälviskhet. Manlighet är självbehärskning. Manlighet är integritet. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Jag säger inte att alla kvinnor har jättelätt att hitta sin identitet. Men kvinnan har en fördel. Det finns åtminstone en sak som naturen har sagt, det här ska du göra. Och det är ju föda barn. Jag säger inte att du blir kvinna först när du har fött barn. Jag säger absolut inte att det är det enda du ska göra. Men vi kan väl åtminstone komma överens om att det är unikt kvinnligt. Annars har vi allvarliga problem. Sen då finns någonting så att säga att centrera sig kring. Att man som kvinna har fysisk möjlighet att föda ett barn till jorden. Och också har i sig det som behövs för att uppfostra och forma den här lilla barnet till någonting som ska bli en vuxen individ. Inte själv, men det finns ändå deponerat där. Någonting att orientera sig kring. Men har inte det på samma sätt. Och därför har vi en hel mansgeneration som frågar sig, vad i all världen är jag här för? Och en hel mansgeneration som grundläggande aldrig växer upp heller. Utan som visserligen är 35 år gamla men fortfarande är som barn. Men här har Jesus en lösning. Han har en definition av manlighet. Och när vi lever tillsammans i församlingen och i vår individuella vandring så kan allt det han har tänkt att vi ska vara och bli växa fram inifrån och ut. För det andra då, det andra sättet på vilket Gud formar Kristuslikhet i våra liv och forma, och så att säga, hjälper oss att vandra ut, att peripeteo den här positionen som vi har i Kristus, det är just vår vandringen som enskild troende. Det kollektiva momentet är absolut nödvändigt, och det finns saker som du aldrig någonsin kan få tag på förutom i det kollektiva, i det gemensamma, i församlingen. Och det är just därför som Efeserbrevets primära undervisning om församling kommer i just den här kontexten. Jag talar bara inte bara om vad församlingen är och ska vara, utan att församlingen är det första och främsta uttrycket för det han har gått igenom i de tre första kapitlen. Men vi läser från den 22 versen till sist här idag, Efeserbrevet 4. Här zoomar Paulus in och så börjar han tala då också om den egna personliga processen. Hur kan det som är en verklighet i Kristus bli en verklighet i mitt liv, i mitt tal, i mina handlingar? Han säger, därför ska ni lämna ert gamla liv och lägga bort den gamla människan som går under bedragen av sina begär. Låt er förnyas till ande och sinne och klä er i den nya människan som är skapad till likhet med Gud i sann rättfärdighet och helighet. Lägg därför bort lögnen och tala sanning med varandra. Vi är ju delar i en och samma kropp. Grips ni av vrede, synda inte. Låt inte solen gå ner över er vrede och ge inte djävulen något tillfälle. Tjuven ska sluta stjäla och istället arbeta och göra nytta med sina händer så att han har något att dela med sig åt den som behöver.
Låt inga smutsiga ord komma över era läppar, utan bara det som är gott och bygger upp där det behövs, så det blir till glädje för de som hör det. Bedröva inte Guds heliga ande som ni har fått som ett sigill för befrielsens dag. Lägg bort all bitterhet, häftighet och vrede, allt skrikande och förolämpningar och all annan ondska. Var istället goda och barmhärtiga mot varandra och förlåt varandra som Gud i Kristus har förlåtit er. Kan vi säga amen? Jag vill bara att du noterar en sak här i avslutningen som har med den individuella vandringen. För nu är det uppenbart när vi läser att Paulus inte talar om de stora gemensamma processerna i församlingen längre, utan han talar till oss på individuell nivå som söner och döttrar till Kristus. Detta är ett blueprint för hur du kan leva ut den position du har i Kristus in i en praktik, i en livsstil, i en vandring som påverkar din omvärld. Och det är intressant tycker jag att så mycket i den här passagen på 11 verser som vi läste nu har med vårt tal att göra. Det är där mognadsprocessen börjar, min vän. Du kan höra på vad en kristen säger eller inte säger, och du får omedelbart ett intryck av hur långt den har kommit på vandringen. Det står, lägg bort lögnen. Tala sanning. Låt inte smutsiga ord komma över era läppar. Säg bara det som är gott och bygger upp. Lägg bort skrikande och förolämpningar. Och vet du, om du känner så här, men jag vill börja gå på den vägen. Jag vill se till att allt det som Efesierbrevet har talat om i kapitel 1, 2 och 3. Allt det som är en positionell sanning. Att det ska bli en verklighet också i mitt vanliga liv. I min vardag, i min vandring. Jag vill peripeteo hela vägen in i kaklet. Börja med din tunga. Börja med att be, Herre, hjälp mig att tala ord av liv. Hjälp mig att avslöja lögn. Hjälp mig att avslöja ofruktbart tal. Hjälp mig att spida upp detta med att säga det som är gott och bygger upp. När ett smutsigt ord, en intressant formulering tycker jag. När ett smutsigt ord är på väg ut ur mina läppar, hjälp mig att stanna upp. Hjälp mig att avslöja det och låt min tunga vara till välsignelse. Det främsta sättet att missa Guds kallelse är att tala sig ut ur den. Det främsta sättet, det bästa sättet, om man nu använder det uttrycket, att missa Gud, det är att vara oförsiktig med det som kommer ut ur din mun. Det första Paulus talar om och betonar i processen att leva ut positionen in i praktiken, var noggrann med vad du säger. Och om vi ska ta med oss någon form av andlig hemläxa hem ifrån den här gudstjänsten, så låt det bli, Herre, sätt en vakt för min mun. Se till att det som kommer ut härifrån är gott och bygger upp. Hjälp mig avslöja lögnen när jag ljuger. Hjälp mig avslöja förtal när jag talar illa om en annan människa som du älskar och som du välsignar. Låt det blinka en liten röd lampa i bakhuvudet på mig. Hjälp mig att hålla mig till en sund, god, positiv bekännelse. Det handlar inte om att vi förnekar problem. Eller att vi låtsas som att allt är bra när det inte är det. Men det Paulus talar om här, det är inte det. Det är inte att göra sunda analyser och ge konstruktiv kritik. För det behöver vi allihopa. Men det Paulus talar nu, det är en annan sorts trend och tendens i vårt tal. När vi klagar, när vi förtalar, när vi ljuger och när vi inte bygger upp med våra läppar. När smutsiga ord kommer över våra läppar. Det är någonting som stannar upp den andliga mognadsprocessen i våra liv. Och till sist här, när om lovsångarna kommer upp igen, så vill jag gå tillbaka bara till en vers som vi började med. Och det är vers 2. Och återknyta till den. För det finns en väldigt intressant detalj här som vi lätt missar. Och jag vill knyta ihop den här vers 2 som vi läste tidigare med just den här individuella mognadsprocessen. Med vandringen på ett individuellt plan. Som jag läste så står det ju, var alltid ödmjuka och milda. Och igen, många skulle översätta milda med mjäkiga och man får inte ihop det. De mjäkiga ska besitta världen. Det låter inte klokt liksom. Och det kanske inte låter så eftersträvansvärt heller. Att vara mild kanske man inte skriver upp på sin bucket list.
Och det här är någonting jag verkligen vill sträcka mig emot. Men då måste vi se, vad är mildhet? Vad betyder det här ordet? Och inte bara, vilken klang har det i svenskan? Och för att bara sluta med lite grekiska här också då. Ordet för milda eller mildhet är det grekiska praotetos. Praotetos. Sammansättning av två ord som betyder ordagrant kontrollerad styrka. Styrka under kontroll. Att jag inte använder mig av allt det jag skulle kunna göra eller säga just nu. Jag har en styrka, jag kanske har argument, jag har ord som jag skulle vilja säga, men jag kontrollerar det. Självbehärskning skulle vi kunna översätta det med. Och detta, min vän, är Kristuslikt. Att kunna säga någonting som verkligen svider till, men välja att inte göra det. Att till och med ibland ha rätt i sak, men inte pusha den rättigheten, utan stå tillbaka och säga, Herre, jag behöver inte stå i centrum. Jag behöver inte ha rätt. Jag behöver inte kräva en ursäkt, även om någon har gjort mig illa. Jag kan kontrollera min styrka. Jag kan välja mildhet. Kommer du ihåg Jesus i Getsemane? Efter hans bönekamp. Soldaterna kommer och griper honom. Petrus drar sitt svärd och hugger örat av en människa. Och Jesus säger, vet du inte att jag skulle kunna säga ett ord? Då skulle 12 legioner av änglar komma. Men jag gör inte det. Kontrollerad styrka. Att inte använda sig av alla de kort som du kunde spela ut. För att få rätt i sak, för att få livets alla fördelar. För att synas mer eller verka häftigare än alla andra. För att såra den person som du lever tillsammans med. Genom att ständigt peka ut den personens svagheter. Bara för att trycka ner. Mildhet är att jag står tillbaka. Jag lämnar det åt Herren. Ja, men du vet inte vad han har gjort mot mig. Han svek mig. Hon gjorde mig illa. Ja, säkert. Du har säkert superrätt, min vän. Men det är ungefär som att åka ut i en korsning. Och så kommer en person, en annan bil. Och den personen kör mot rött eller mot enkelriktat. Och så fortsätter du att köra rakt in i den bilen. För jag hade rätt. Du kan ligga på Uppsala Akademiska inpackade gips och ha rätt. Men det är inte speciellt positivt. Mildhet. Kristuslikhet. Att kunna stå tillbaka. Att inte behöva hävda sina rättigheter hela tiden. Utan bara ta ett steg tillbaka och lämna dig själv och situationen åt Herren. Att vara snabb till att förlåta. Snabb till att försonas. Att ringa ett samtal till den där personen som gjorde dig illa. Och säga, vet du vad, jag tycker det är så jobbigt att vi har en spänning oss emellan. Låt oss reda ut det här nu. Förlåt mig för det jag gjorde. Och det kanske skär på insidan av dig. Men du har just gjort det lite mer lik Jesus. För om inte han hade gjort exakt det, så hade vi inte suttit här idag. Om inte han hade sett ner på oss som hade brustit och brutit hans bud. Och sagt, jag tar initiativet för att reda ut den här relationen. Så hade vi inte funnits här idag. Kristuslikhet, ödmjukhet och mildhet i relation till medmänniskan. Vi ställde oss upp tillsammans. Så bara låter vi nu den helige ande under några minuter. Låta de här orden och tankarna forma våra hjärtan och själar. Tack Jesus, tack Jesus. Jag bara står i Herrens närhet en liten stund. Herre, vi tackar dig för den positionella sanningen. Vi tackar dig att vi är i Kristus. Att vi sitter i Kristus här idag på Faderns högra sida. Att vi är förlåtna. Att vi är välsignade med alla den himmelska världens andliga välsignelser. Men Herre, nu ber vi speciellt om nåden. Att leva ut den positionella sanningen i en praktisk verklighet. Vi ber dig om hjälp att låta allt det du redan har gjort. Det som är färdigt, det som är fullbordat. Det vi inte kan lägga någonting till. Få lysa ut genom våra liv och genom hela vår församling som aldrig tidigare. Herre, vi bejakar de här forumen som du har bestämt som mognads- och formnadsprocesser i våra liv. Den gemensamma formandet i församlingen, vandringen tillsammans.
Också det gemensamma, den individuella processen, Herre. Den egna personliga vandringen tillsammans med dig. Vi tackar dig Gud att du låter oss gå framåt i segertåg i vår församling. Att du styrker det som är svagt och lägger styrka till det som vi behöver här och nu för det här steget, det här kapitlet och den här fasen. Och vi tackar dig också att du kommer oss till hjälp i vår individuella vandring med dig Gud. Så att vi varken är enbart kollektiva eller enbart individuella, utan lever i en sund, balanserad harmoni. Där vi möter dig dagligen i bönen och Bibeln. Och hela tiden också möter dig till att formas i den stora församlingen. Jag bara lyfta våra händer och våra hjärtan till honom en stund. Och bara öppna ditt eget hjärta nu för de processer Herren vill ta dig in i. Många här jag ser från där jag står, många här är helt nya i tron. Du har bara tagit några steg i den här långa härliga resan som det innebär att leva ut den positionella sanningen in i din egen verklighet. Många har gått långt med Herren, har vandrat med honom i decennier. Men gång på gång behöver vi komma till honom och hungra. Gång på gång behöver vi törsta på nytt. Herre, mer av allt det som är sant, synligt i mitt liv, i mina ord, i mina tankar. Herre, sätt en vakt för min mun. När du talar om detta med mina ord, mitt tal, som något av det första indikatorn på min andliga mognad. Hjälp mig här att avslöja om jag har slackat efter i mitt tal. Om jag är mer oförsiktig i mitt tal än jag var för 10-20 år sedan. Och Herre, förlåt mig i så fall, rena mig och hjälp mig att vara en som med sina ord, med sin mun planterar godhet, planterar välsignelse, planterar kärlek, planterar uppbyggelse. Tack helige Ande, ska vi bara lyfta våra hjärtan och prisa honom. Där du står, bara låt honom verka utifrån det som har talats idag och det vi har läst i det här så speciella kapitlet. And